Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar! Hej hej! Vi ska kolla in uppdateringen och det känns konstigt att inte streama utan bara spela in en video. Eller ja. Bara, men ja. Så här är det. Jag hade tänkt att jag skulle göra uppdraget som kom idag med den här resten. För att jag vill ha XP till den. Men den blir ju level 15 idag ändå. Och det har kommit boots. Och old memory är ju, det är ganska självklart att hon inte kan ha dem. För hon kan inte ha benlindar. Men jag har ingen häst att levla som kan ha dem. Så jag tänkte att Olivia... Olivia skulle få välja en häst åt mig. Jag tänkte, för att de hästarna som kan ha bootsen, nu ska vi se. Lipizzaner, morganhäst, pasofin och andalusier. Så jag tänker du får välja en lipizzaner eller en morganhäst åt mig. Mm. Så var ska vi åka någonstans? Alltså det är så tomt stallet. Här. Ja, jag saknar det redan. Ja, all min XP. Vi var inne tidigt i morse, men de stängde inte ner serven förrän strax för 9:30. Så att det inte gick att spela. Jag trodde de skulle stänga ner mycket tidigare. Alltså spelat. Mm. Men vi var inne, vad var klockan när vi var inne? Det var ju innan 7, för vi var ju med på första championatet. Ja, jag tror du ringde till mig 6:20. Jag ringer och väcker och jag bara, vi ska spela nu. Till Jörvikstallet skulle vi. Ja. Vi kanske ska tillägga att du bad mig väcka dig. Ja. Annars låter det som att jag bara, nej, du måste spela Star Stable på morgonen. Nej, vi ville ha den sista dubbla XP. På lätterna brydde jag mig inte om. Jag ville bara XP till min häst. Ja. Nu när det är över, hur många på lätter har vi? Jag har... Oj, hallå? Jag har 680. Jag har strax över 1000, tror jag. Jag vet inte vad som har skett här riktigt. Jag har hamnat i ordning. Okej, vem är det som ska få flytta hem till mig då? Först och främst vill jag bara fråga, vilka är det du äger? Jag äger den svarta, den bruna, flugskimmen. Flugskimmen, alltså den ja, här. Ja, precis den, ja. Så jag har inte den helvita, och den här, och den där. Och den där in i hörnet, tror jag inte. Vänta, jag måste kolla. Ja, precis. Nu där glömde jag stänga av grejer på Reshade här. Så. Flugskimmen har jag. Och sen så har jag den bruna och den svarta. Och det är de jag äger. Så det, jag har 3 stycken. Så du får välja en av de andra. Alltså du får ju välja någon av dem jag redan har. Men det känns ju kanske lite onödigt. Alltså de är fina allihopa. Jag gillar faktiskt alla. Ja, men jag tänker att du ska köpa den här i hörnet. Den här? Ja. Okej. Okay. Den ska du köpa. Vad är det här för häst då? Det här är ett sto. Ja. Som är ganska ung. Hon har inte blivit så vit än. Ja. Heter hon Tableberg eller är det bara... Nej, det är fel på skylten. Varför är det ens tablet? Varför är det ens ett valbart namn? Vad heter hon då, Olivia? Hon heter... Jag läser lite här på skylten. Det är Swamp N5. Det är kanske inte så fint. Tycker ju inte jag i alla fall. Butterfly Cup var väl lite gulligt, men Deft Eagle. Sap Candy. Åh, det känns som så här Pop Rockets, du vet, sådär man åt. Sap Candy. Yeah. Walrus Valley, Jazz Heart, Dolphin Bank, Deer Core, May Tulip. Det var lite gulligt ändå. Mm. En tulpan som blommar i maj. Kan de heta bara May? Det kan de, va? Kan man döpa hästen till Maja? Varför är det inte bara
Var inte A? Nej, det är bara i första man kan välja det, va? Ja. Alltså i första ordet, då kan man ju välja bara ett A. Mm. Annars hade jag kunnat döpa henne till Maja. Ja. Ska vi kalla henne för mig? M-A-Y. Eller heter hon något annat? Det verkar lite oordning på papperna där på kontoret. Ja, alltså det är svårt att hitta bra hjälp för att förstå det här. Aha. Det, ja. Vi får söka en assistent åt dig. Ja, det är ju någon som har stökat ner i mina papper här. Så att, det är inte jag. Jag tycker att mig låter som ett jättebra namn. Jag tror, ja, det, nu när du säger det så heter det nog mig. Den heter nog det. Ja. Ska jag klippa henne? Nej. Det väljer du själv. Det är jag bara shoppa om du vill shoppa. Fin i den manen. Jag tror vi börjar så. Men då köper jag henne nu då. Söt. Jag ska rida på henne nu. Old Memory får du tyvärr åka till stallet. Titta Olivia, vad en ny häst. Ska vi titta på den nya utrustningen? För vi har ju längtat. Oj, jag tyckte jag hade stängt av det där larmet. Jag hörde inget. Det här var bra. Nu tittar jag. Åh, vad spännande. Åh, oh, oh. Wow, alltså vi har väntat så länge. Asså. Så det som har kommit är alltså de här benskydden, eller damaskerna skulle jag nästan säga att det är. I olika färger. Och Olivia, det finns fluff. Jag såg. Såg du fluffet? Jag såg fluffet. Och så boots. Och man kan välja om man vill ha, vad står det? Rex stamper svarta sportiga benskydd och boots. Så att då är det bara boots fram då, eller? Men jag gillar att man kan, att det finns olika så att man kan, men alltså fluffet, välja lite. Ja. Ja, oh, man kan välja att bara ha boots. Kan man välja att bara ha boots framme, eller? Nej, det har jag inte hittat någonting med, utan jag tror det är bara boots på alla fyra då och inga. Men jag skulle vilja ha bara boots fram kanske. Alltså jag ska inte hittat något att klaga på redan när det här är något vi har väntat på i så många år. Men alltså det är jättefint. Det här kommer ju att bli dyrt. Men de var inte så dyra. Eller alltså, ja. Jag förväntade mig att de skulle dra till med typ 120 starcoins nu. Eftersom det var både boots. Och, men alltså de här. Finns det till varje. Du vet, det finns ju olika sätt. Det kastanjebruna, hasselnötsbruna, vanilsbruna. Du vet vad jag menar, va? Ja, det verkar det som att det finns ett till varje sätt. Oj, oj, oj. Ja, hasselnötsbruna. Finns det, är det här de vanlösbruna? Ja. Alltså, de är så fina. Mm-hmm. Vi är så glada. Hur länge har vi inte tjatat och gnatat om att vi vill ha boots? Oh. Typ jättelänge. Men... alltså, jag hoppade av hästen och zoomar in. De är jättedetaljerade och fina. De ska vi ha... åh, oh, jag kan köpa för shillings. Då är det ju i princip gratis. Ja. Och sen så... de ska vi ha. Och de ska... nej, nu tog mina shillings slut. Typiskt. De ska vi ha. Vi gå till banken igen. Ja. Och de ger mig inte mer lån nu. De bara, du bara köper hästar. Nej, det kan man inte köpa för shillings. Det hade ju varit livsfarligt. Alltså, det hade ju varit ett evigt grindande. Om det hade gått att köpa hästar för shillings. Ja. Men alltså, jag måste ju rensa bland mina benskydd nu. Nej, men alltså, det är ingen... varför sitter jag ens och håller på pillar? Det är bara att köpa alla. De tar vi. Och de tar vi. Varför sitter jag och pillar? Ja, men jag satt precis som att jag skulle välja ut. Däremot så vet jag inte om jag är jättesugen på att köpa alla i de som bara är boots fram och bak. För jag vet inte, alltså jag köper de svarta i alla fall. Jag har inte använt boots på mina hästar bak. Nej. Utan jag vill ha fram. Alltså jag vet att man kan göra det och det finns anledningar till att det gör det. Men jag skulle vilja ha så att det gick att välja att ha bara boots fram. Men det kanske är någonting de fixar med senare. Ja, det stod ju lite om så här efteranpassning och sånt. Att nej, det, nu blev det fel. De inte skulle släppa. Innan nya karaktärerna, va? Ja.
Alltså de vita bootsen. Eller ja, damaskerna. Jag kallar ju det här för damasker. Vad kallar du de här sorters benskydd? Mm. Antingen damasker eller typ mjuka benskydd. Ja. Rex Stamper svarta sportiga benskydd. Alltså, jag har inte ens kollat hur mycket Starcross jag gör av mig. Jag bara köper. Alltså Starstable måste veta att jag uppskattar denna uppdatering. Så då måste jag köpa allt. Det är precis som med eller senskydden när de kom. Då köpte jag alla. Bara för att de skulle veta min uppskattning. Så. Och de där vill vi också ha. Jag tror att jag ska göra en rensning helt ärligt bland mina gamla benlindor. Mm. Jo, men de vill vi ha med. För nu känns det som att jag har så väldigt mycket benlindor som kanske skulle kunna bytas ut med det här. Oj, nej. Men de här tror jag väntar lite med. För jag tror ändå att jag kommer behöva lite mer plats. Det kommer inget annat. Nej. Jag är fullständigt 100% nöjd med det här. Oj, det var nog tur att jag inte var mer vild. Det blev fullt. Jag hade en ledig plats kvar. Sitt. Oh. Alltså. Nej. De är jättedetaljerade. Alltså de är så fina. Vi är så glad. Alltså jag hade ju varit överlycklig om de hade släppt det här så att alla hästar kunde ha det på en gång. Ja. För att Goldie behöver. Ja, tänk vad söt hon hade varit i små rosa. Boots. I samma som Direct Stamper schabraket. Men jag är, alltså jag är jätteglad över att de har släppt dem överhuvudtaget. Jag hoppas att de kommer, när de väl har släppt nya karaktärerna, att de kommer efteranpassa alla generation 3 hästar så småningom. Åh, vad fin han blev i vita. Men jag skulle behöva åka hem innan vi gör något annat. Behöver du kläder? Ja, jag måste klä honom. Henne menar jag, henne. Det blev fel. Åh, du, vad smidigt. Jag bor ju i Dundon. Det där är en tävling. Jag har faktiskt trivts bättre här än vad jag trodde jag skulle göra. Men jag vet inte. Alltså, är det bara jag som har vant mig eller har de ändrat ljuset i Dundon? Goldie, jag behöver din sadel. Jag är så ledsen, men jag måste ta den från din rygg nu. Jag skulle inte säga att de har ändrat ljuset. Jag tyckte det kändes mindre mörkt. Blått, men jag kanske bara har... Det kan vara dina inställningar på Richard också. Nej, jag testade det. Jag tror att jag har akklimatiserat mig i den. Jag vill också meddela att den sista gången jag red Röda snöret stig för det här året så fick jag en potatis. Det var vackert. Olivia hörde det ske. Ja. Jag var helt besatt och skrek om min potatis på stackars Olivia som var nyvaken. Alltså grejen är, jag vet inte, de får bo här. Här har ju alla mina pyjamasbenskydd. Nu slänger jag in alla bara, vi ska sortera det här senare. Köpte du många? En del, men väskan började bli full så jag jag tänkte, alltså de var inte så dyra, för jag tror de bara kostar 4 000. Ja, shillings. Ja, så jag tänkte jag köper lite vart efter. Jag köpte några nu. Alltså så kan man ju göra om man är en smart person ekonomiskt. Jag är ju inte det. Jag bara, oh, kär mig, jag ska ha. Nej, det är jag ju inte. Jag vill inte ens veta omfattningen på mina starcoins på ett år. Så där lägger vi den lilla... Nej, den vill ligga där. Fint. Jag ska göra en outfit lite snabbt bara, så kommer jag igen. Vi tar, det där passar. Jag kan göra outfits fort, Olivia. Ja. Ja. Vi tar det trendset. Och sen så, jag skulle vilja ha min svartvita väst till detta högtidliga tillfälle. När vi har fått boots. Alltså det är någonting som jag har velat ha så länge. Och jag trodde liksom inte att de skulle lägga in det på väldigt länge. Faktiskt. Har jag inga... Vänta. Jag måste sko mig också. Inte mig. Alltså inte mig som mig själv. Utan hästen. Olivia?
Ja, ja, jag sträckte på mig jätte... Jag bara, ja, ja. Jag sträckte på mig ordentligt. Skönt. Var det en bra sträck? Ja. Nice. Jag är redo nu. Med min nya häst och mina nya boots. Alltså jag är så glad över de här. Är du i Dandal? Ja. För det kom ju en ny tävling också. Alltså vi har knappt pratat om vad som har kommit. Vi har bara varit exalterade över boots. Vad... Just det, de var titta, hur stilig jag blev. Ja. Nu ska vi ut och tävla. Oj, nej, oj. Och just det, lite nittrig. Det är ju någonting med skönhetssalongerna. Ja. Men för det är en ny ikon här på kartan såg jag. Ja, de har markerat ut, om du öppnar kartan så har de markerat ut vart det finns skönhetssalonger. Men ska vi titta på det eller ska vi göra tävlingen först? Du får välja. Vi kan ju titta på skönhetssalongerna först eftersom det är vi är ju precis här för tävlingen är bortåt. Är den inte i paddocken? Jo. Men vi är ju ändå... Vi är ungefär på platsen. Nej. Prr. Nu får du vara ställ här, Sinder. Oh, ändra utseende. Visa ägda. Jaha, okej. Okay. Oh, så man behöver inte springa in om man är närmare än är man närmare än det står så här. Jag kan läsa hela. Vi har uppdaterat menyn i vår skönhetssalong och erbjuder två nya funktioner som förberedelse till vår framtida karaktärsuppdatering. När du besöker en skönhetssalong kan du nu välja att byta utseende på din karaktär. Du kan också se alla dina hår och makeup-alternativ som du äger. Det betyder att du inte behöver gå hela vägen hem till ditt stall för att få tillgång till dessa fashion forward funktioner. Kolla in den nya kartan i spelet. Där hittar du våra nya saxikoner runt om i Jorvik som visar var det finns skönhetssalonger. Nice. Jag bara, åh, vad få frisyrer jag äger. Jag tänker ju fortfarande på när betatestet var för de nya karaktärerna. Då sprang jag ju runt och köpte alla frisyrer i hela spelet. Och då var det ju hur mycket som helst. Men jag är fortfarande... Alltså, det är en sak. Och det är att man inte kan flytta. Man kan inte flytta frisyrerna i här. För jag skulle till exempel vilja lägga alla i samma frisyr på en rad. Alltså sortera lite. För att nu har ju inte jag så många. Nu är det jobbigt att hitta. Men det var lite värre när jag hade alla som fanns i hela spelet. Ja. Ja, men vad nice. Det här är ju faktiskt jättesmidigt. Om man ska... Ja, men vi säger att man ska till ett event och så inser man att nej, jag måste ju byta hår. Då behöver man inte ringa hem om man redan är i typ, ja men silverglöden. Ja, men precis. Men de har inte gjort så att alla hår och alla smink är tillgängliga överallt, verkar det inte som. För jag tänkte att det kanske de ändrar nu. Men det är jag samtidigt lite glad över, för jag tycker det är lite så här charmigt att man måste åka. Oj, det är en fjäril här inne. Oj då. Jag flög in. Så. Men då har vi tittat på det. Det som är nytt är ju egentligen bara, alltså bara och bara, men att man kan ändra sitt utseende och se ut. Ja. Men det är ingenting jag vill göra nu. Nej, nej, samma här. Jag sparar mig. Ja. Tills det är dags. Tills den stora skönhetsoperationen. Ja. Upp. Oj. Alltså hon är en duktig hopphäst. Vi hoppar över allt möjligt här. Oj. Vi ska se, jag ska försöka läsa och rida på samma gång. Working equitation möt Jorvik Ranger Lewis i Mistfall för att delta i vår nya Jorvik Rangers Working Equitation-utmaning. Säg det tre gånger snabbt. Nej. Den dagliga tävlingen är permanent och du hittar den i Dundals paddock. Om du klarar den ger den dig 150 häst-XP. Nej, men det var snålt, Star Stuber. Nu är vi, alltså vi har ju vant oss vid 1200 XP från dressyren nu. Det är vad vi vill ha från alla tävlingar. Gud vad nice det hade varit. Jag hade köpt så många hästar. Det hade inte varit bra för min ekonomi. För att delta i denna tävling måste du först låsa upp tillgången till Mistfall och slutföra uppdraget
fota en kanin åt Jorvik Rangern Violet i Dundon. Det verkar ju vara ganska låga kraven då. Man måste ju inte göra någon jättelång uppdragskedja då. Nej. Okej, är du redo för att testa det här? Jag är redo. Åh, en människa. Hej, jag heter Louis. Ja, man får XP, man får rykte med Jorvik Rangers. Oh, nice. Tänk man ska få med Dundon. Okej. Jag är så glad att du hälsar på. Det känns som att jag har varit här i en evighet utan att någon haft vägarna förbi. Alltså mina skogsvaktarvänner kommer för att träna, men det motverkar liksom syftet. Vilket syfte? Mm. Här i Mistfall gör vi skogsvaktare vårt bästa för att skydda miljön. Men ska jag vara ärlig så är vi ganska dåliga på att träffa nya människor. Det är sällan som nya ryttare tar sig hit. Därför har vi bestämt oss för att ordna ridövningar här i vår paddock öppna för allmänheten. Jag har fått i uppdrag att hålla i våra övningar, men skogvaktarna är de enda som någonsin kommer hit. Jag är så glad att du är här nu. En utbölning i vår del av skogen. Alltså, du är den bästa sortens utbölning såklart. Hehe. Var det inte det du pratade om? Vi hade ju event igår. Eller Olivia höll ett event. Som handlade om mylingar. Kallades inte mylingar för utbörlingar också någonstans i Sverige? Jo. Han kallade oss precis för myling. Japp. En myling är ett odöpt barn. Som inte lever precis. Längre. Vi behöver inte gå in på mer på svensk folktro än så. Men det är jättehemskt helt ärligt. Ja. Snälla säg att du vill delta i våra träningspass. Lämna mig inte ensam här. Du, alltså jag vill inte vara ensam med den. Men jag kommer ju komma hit och ta tävlingen och sen dra härifrån. Vi kommer inte umgås du och jag. Okej. Okay. Mistfall är den mest fridfulla platsen på Jorvik. Ja, det hade ju inte behövt vara så om det fanns mer att göra här. Känner jag. Men de kanske trivs om jag har det så. Förhoppningsvis inser fler människor det när de får chansen att titta förbi och tillbringa mer tid här. Jag trodde det var någon som hade hittat rosa boots. Jag bara, ursäkta? Men det var Benlinda. Åh, wow, okej, det här hände verkligen. Någon som inte är skogvaktare ska rida i min tävling. Det här är vår grundläggande working equitation-bana. Det är av yttersta vikt att skogvaktare har en stark relation till sina hästar. Så vi övar i arenan här för att se till att våra hästar är redo för nästan allt. Antar du utmaningen? Ja då. Yes. Jag tänker mig så här brinnande saker här nu. Åh, det är samma. Det är den mysiga. Ja. Den mysiga musiken. Bra att jag slut för meningen också. Men jag förstod vad du menar. Ja, du gjorde det. Jag tänkte alla andra. Som inte är du och jag. Jag rider lugnt och försiktigt för jag vill titta på allt. Alltså, hon är så stilig i sina nya boots. Älskar dem. Ja. Jag längtar så mycket tills fler hästar kan ha dem. Jag har en fråga. Varför pinglar inte klockan på Working Equitation-tävlingarna längre? Det var ju mitt största nöje att rida de här tävlingarna, att den pinglade när man red under den. För att jag tror det har med att göra, för de sa ju att vissa ljudeffekter skulle bli påverkade när de ändrade hästarna lite grann. Så jag tror det kan bero på det. Men jag vill ha mitt plingeling. Jag tycker bättre om musiken i den här tävlingen än de som är på de andra Working Equitation-tävlingarna. Ja. Men den här är bara mysig. Ja. Det känns som att tävlingen var väldigt lång. Det var den inte. Men jag red ju jättelångsamt också. Alltså den var ju rolig. Ja, den funkar liksom. Mm. Jag tror inte att det kommer bli någon sån här ny favorit. Så att jag alltid gör den. Särskilt inte med tanke på att den ger 150 XP. Inte 250. Men den var ja, men det, jag hade den gett typ 500 XP. Då hade jag sprungit hit. Men nu är det liksom en tävling som är alltså den är ju inte nära någon annan tävling. Nej, det är lite tråkigt. Men jag hoppas att nu när de väl har en tävling här i den här paddocken. Då kanske de utökar det sen. Så som det är på andra ställen att det kommer upp flera. För det skulle vara kul. För att nu är det ju bara det är tre tävlingar man kan göra i skogen här i Dundal. Men jag är ju lat. Så jag brukar ju låta bli att göra dem. För att man... Var det där Misty? Ja! Hörde... Jag
Ja, men hon är jättegossig och så har hon satt upp tassarna på mitt armstöd och så säger hon med. För man ska klappa så hon kommer och stör. Man får det. Men jag skulle vilja att de skulle sätta en transport till de andra tävlingarna och sen fler tävlingar i den här paddagen. Där hade jag varit glad. Nu ska vi se. Som en tvättäkta skogvaktare. Jag menar, du är lika bra som skogvaktare. Men jag är glad att du inte är en skogvaktare eftersom Ash, jag ska sluta babbla nu. Du ska nog det. Men är man beundrad? Ja, det är man ju. Redwood. Nej, det där. Mist. Fast. Jag gör den. Man är ju beundrad redan. Varför kunde man inte få rykte med typ Dandal eller något istället? Jag vet inte. Jag antar att det är för de som inte är beundrade. Men det gick ju ganska fort att bli det, vad jag minns. Ja. Är det inte att man behöver ha byggt rykte med dem för att öppna Redwood Point sen? Eller är det något jag har fått för mig bara? Jag tror det, men jag är inte helt hundra. Jag ska inte svera på det. För då är ju det smidigt för de som inte har hunnit bygga rykte där. Att man, alltså att det finns en till sak som kan ge rykte varje dag. Men för oss ger det ju ingenting. Nej. Jag hade önskat att det skulle vara lite som i World of Warcraft. Du vet, med systerna. Som man kan få. Om du väl har blivit motsvarigheten till beundrad en gång, så kan du ändå bygga rykte. Oj, min hals. Och sen så kan man få en belöning när man har byggt upp det igen. Eller så. Ja. Det hade ju varit nice. Ja, man får lite extra chillings eller alltså något sånt där. Eller en grimma eller någonting. Alltså ja. Störst är väl liksom inte jätteduktiga på att berömma eller belöna spelare som spelar aktivt. Jag tror att det är det de faller lite på. För det är så många som bara, det finns ingenting att göra. Jag loggar inte in förrän det kommer. Ja, men som nu under Ryttarfestivalen. Vi såg att det var så många spelare inne. Och jag tror att de hade vunnit på att faktiskt belöna oss lite emellan de stora evenemangen de har liksom. Eller jag vet inte, men jag tror det. Det känns som det. Men alltså mina boots. Men jag tror också det är bara det här att känna. Ja, men att man får något för arbete. Alltså arbete känns ju fel att säga eftersom det är ett spel. Det är ju helt frivilligt, men alltså de är så. Ni förstår vad vi menar. Jag hoppas det i alla fall. Annars så får vi, ni bara klagar. Spela inte då, det är så hemskt. Vi vill ju spela. Vi vill ju ha mer att göra i spelet. Det är ju det som själva problemet är. Men alltså de här bootsen. Har du sprungit iväg från mig? Ja. Jaha. Nej, men jag är här borta. Lämnar du mig i skogen helt ensam? Men snälla. Nej, där är du. Jag vill ha vattenutsikt till mina nya boots. Du, det har kommit en ny grej i bonusbutiken med. Ska vi gå och titta på den? Vad ger du tävlingen från 1 till 10? 1 är jättedålig och 10 är den roligaste någonsin. 3. Ja, alltså den var simpel, den var enkel, men det var alltså det, mitt problem är att den bara ger 150 XP och att den inte är nära, eller att de släppte fler tävlingar direkt så att det blev, så det kändes mer typ värt att åka dit, om du förstår vad jag menar. Den ligger lite avsidas. Men det är ju, om de fortsätter lägga tävlingar där, då kommer jag liksom åka dit oftare. Men nu tror jag inte att det kommer bli en tävling jag kommer komma ihåg att göra. Nej, jag lär inte göra den varje dag. Jag tror liksom inte den kommer bli en del av levelingsrutinen. För att det känns inte som att den faller in, som du säger, alltså en naturlig, alltså som en naturlig levelingsrunda. Nu ska vi se. Aha, det är handskar. De är fina. Och de är tävlingsbara. De får bo kvar där. Men jag känner också att jag förvarar dem i den här shoppen, tror jag. Jag vet liksom inte riktigt när jag skulle använda dem. Men de var fina. Och det är kul att vi får saker med fulla stats i den shoppen. Men det var dagens uppdatering. Vi har inte missat någonting, va? Jag tror inte det. Jag är lite fundersam över... Vadå? Ny magisk häst rotation. Ja, vi kan gå upp och titta på dem. Hej! jag äger ju alla magiska hästar som har släppts, tror jag. Jo, det gör jag. Så att för min del så är det ju inte jätteintressant, men vi kan ju visa dem i alla fall. Förstår du vad de menar med det som kommer nästa vecka? Alltså västernutrustning förstår jag ju. Men
Jag förstår inte det andra. För det står, kommer nästa vecka, nya färgvariationer för HRM. Vad menas? Alltså, de har ju släppt den här roadmappen. Ja. På, det här har Sourcyber själva gått ut med, så det här är ingen spoiler så sätt. Men det är ju att Pint och araberna kommer. Men det är lite konstigt formulerat. Men det är ju en helt ny ras. Eller en helt ny ras är det ju inte. Men det är ju en helt ny generation av en befintlig ras. Ja. Så men det kommer de nästa vecka? Kommer inte de veckan efter? Nej, de kommer nästa vecka. Huh. Och veckan efter det så blir det spännande. Blir det spännande då? Mm. Det ja, men det då? Ser man också på roadmappen. För att då är det... storm över Djävulsklyftan. Oj, alltså jag är så taggad och samtidigt lite nervös. För jag är typ lite rädd att de ska ha gjort om det till något jag inte kommer känna passar. Typ, i det, så som jag har föreställt mig det i alla år. Mm. Men vi väntar och ser. Ja. Men de här hästarna och den här räven och den här katten finns att köpa här. Jag äger dem ju redan så att jag ska inte köpa dem. Jag kan visa dem. Men den här hästen är ju... så fin när den inte är magisk. Vilken pratar du om? Ayla. Ja. Det är den. Jättefin. Jag får med att den andra är fin också. Ja. Det är mer att den... den andra var mer en Olivia häst. Ja. Så de två finns. Och sen så finns det en liten räv som jag inte kan se vad den kostar för att jag redan äger den. Och en katt som jag heller inte kan se vad den kostar för att jag redan äger den. Räven kostar 450 och katten kostar 450. Så vi har en halv häst. Ja. Men sådär. Det var dagens uppdatering. Det känns konstigt att inte streama. tack för att du var med, Olivia. Tack för att jag fick vara med. Och tack för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då! Adjö!